Synka. Om någon inte här då så lär väl den vara kvar. Baka taggen i schaktet. Ja, nycklarna har taggen igen. Ah. Nu kör upp den. Jag åker högst upp och sen när den stannar så får jag upp. Nej, jag tycker jag får den här vägen upp. Nej, fy fan. Är du rädd eller? Ja. Oh. Va? Kan det inte vara. Sexan vill jag. Ja. Får du åka till sexan? Nej. Ja, man får ta taggen. This is just what I was by Otis in 2008.